2170 salt halten i en sjö är 25 ppm. Den fördubblas vart femte år. Hur länge dröjer det tills salthalten är 1,6 promille? Vi skulle kunna tänka så här, att vi kan ha 25 ppm där. Och vi skulle gå till 1,6 promille. Och det här är 1,6 tusendelar. Om vi vill ha ppm också, så vi multiplicerar det med 1 miljon ppm. Så det blir samma enhet då. Så den där. Om vi flyttar 3 gånger 1, 2, 3, så har vi 1600 ppm. Så tidigt så här nu, kanske ni kan inte logaritmen, men det går bra. 0 år till exempel, ser vi, motsvarar 25 ppm. Kan ni räkna så på det sättet? Och sen 5 år blir det 50 ppm. Och sen 10 år, det fördubblas, eller inte 500, 50 är det. Det fördubblas hela tiden. Så har vi 100 ppm. Och 15 år har vi 200 ppm. 20 år, vart femte heter det ju, så har vi 400 ppm. Och då har vi 25 år, så har vi 800 ppm. Och sen 50 år. Nej, jo, 50 år. 30 år. Det är inte den som fördubblas. Det är bara vart femte. Det är också 30 år, menade jag. Då har vi 1600 ppm. Så svaret är 30 år. Finns det ett annat sätt att göra? Jo, det finns säkert på det. Jag ska göra på det här på andra sidan. Ska vi titta på, som jag har sagt, 25 ppm först. Sen har vi 1,6 promille, som motsvarar 1600 ppm. Det är den som vi skulle få. Och det vart femte dubbleras den. Så det finns ett sätt som heter exponential funktion, som ser ut så här, y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Det är lite avancerat den här, men jag vill gå igenom ändå. Så att om ni kan följa vad jag gör. Så till exempel, när jag har två punkter då. Jag har, när det är 0 år, så har jag 25 ppm. När det är 5 år, då har jag 50 ppm. Så jag kan använda dessa två punkter. Så när jag har 25 där, det är c, multiplicerar med a upphöjt till 0. Och det här är 1, det vet ni redan. Så c är lika med 25. Och sen använder jag den här punkten, så har jag 50 är lika med c som är 25, multiplicerar med a upphöjt till 5. Dividerar jag båda led med 25. 25 där, så ser ni att den har fördubblats vart femte år. Så om man tar en femtedel av båda, här kanske lite krångligt nu, så är det 2 upphöjt till en femtedel är lika med a. Det här är mitt a. Så om jag ska använda exakt samma där nu, y är lika med c är 25, a är 2 upphöjt till en femtedel. Och sen jag har x där. Nej, inte 2. X ska det vara. Jag vet inte varifrån det kommer runt 2. Nej, okej. X ska det vara. Så har jag y är lika med 25. Det finns en lag som säger så här. Det vill säga 2
2 upphöjt till x dividerat med 5. Så. Mm. Och vår y nu ska det vara 1600 ppm. Så 1600 är lika med 25 multiplicerat med 2 upphöjt till x dividerat med 5. Om vi tar 600 dividerat med 5, om vi dividerar båda led med 25 då, så har vi 1600 dividerat med 25, så får vi 64. Då har jag bara 2 upphöjt till x femtedel där. Och den här kan ni, ja, ni kan väl leta efter någonting. Så att det blir 64. Den här 64 här kan jag göra som 2 och gånger 2. Om jag kan räkna här 64, så har jag 8 gånger 8. Så har jag, vad blir det ändå? 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Sen 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Så har jag 64 egentligen är 2 upphöjt till 6. Och det här är 2 upphöjt till x femtedel. Så om jag kan lösa de här exponenterna, det måste vara den är lika med den. Så har jag x femtedel är lika med 6. Om jag multiplicerar båda led med 5 med 5. Så får jag x är lika med 30 år, alltså. Det är exakt samma som vi har fått där och där. Men när vi har, båda är rätt svar. Men det här, jag som lärare kanske kan bedöma den som är A-nivå. Därför det har inte gått igenom den här, men ni kan ändå. Så jag lärare kanske kan bedöma den som är A-nivå. Det finns ett annat sätt att göra det genom logaritmen, men jag tror det är ännu krångligare. Som jag vill inte. Ni kommer att lära er logaritmen i matte 2b om ni fortsätter att läsa.